Sverige har otroligt allvarliga problem med en gängkriminalitet som fördärvar människoliv, drabbar oskyldiga och hotar vårt samhälle. Förklaringen till att det har blivit så har många bottnar. En för stor invandring, för dålig fungerande integration och en otillräcklig förmåga att vidta åtgärder i tid har gjort att problemen har bitit sig fast och fått spridning.